Malmö FF laddar för derby hemma mot Helsingborg. Marcus Halsti är laddad. Det känns skönt, klart. De är alltid, alltså, varje derby har varit stora match. Och, alltså, det är bäcket till oss spelare och till fans, så är det viktig match, klart. Vill vi visa att vi är nummer ett i Skåne. Som gäller alltså att vem har vunnit den sista matchen i derbyn. Och hemmamatchen speciellt så tycker vi har klarat bra mot HIF. Och klart, vi vet att de ligger nu lite ett plats, så alltså, de har gjort lite bättre än vi. Men vi tror ändå på oss att vi kommer klara bra och kommer vinna match. Vad har gått snett då i de senaste matcherna? Nej, alltså, jag tycker det är små marginaler äntligen. Och sen har vi klarat typ sista matchen mot Mjällby borta. Alltså, jag har nu varit här rätt så länge. Alltså, Formel 08, så vi har inte tagit många tre poängar där. Det har inte varit lätt match för oss. Så nej, det är bara små marginaler. Måste vi alltså, göra 100% jobb. Så sen börjar vi ta tre poängar. Alltså, vi vet vad vi kan och det är ingenting där. Det är bara som sagt små grejer, så vi måste alla tillsammans börja klara lite bättre. Hur slutar matchen imorgon? Ja, jag tror vi vinner 2-0. Och så träffade du en gammal kompis, Jimmy Durmas var här. Ja, han var här också. Det var lite överraskning. Det var så vi har ändå spelat tillsammans i många år, så det är klart vi är goda vänner. Och det är alltså klart att det är bra att det här gick bra för honom i Turkiet. Och det är roligt. Jag hoppas vi att det fortsätter. Jimmy Durmas, välkommen hem till Malmö. Tack så mycket, tack. Hur har året i Turkiet? Det har varit ett väldigt lyckligt år för mig. Jag har spelat väldigt mycket och gjort det bra, slagit in mig i landslaget de senaste landskamperna, så det har varit ett positivt år för mig. Vad blev ni i ligan till slut? Jag vet inte. Mitten någonstans? Ja, mitten någonstans.